Med det så lämnar jag över ordet och veckans åsikt till Linda Snecker. Och någon vecka så kommer USA att få sin första kvinnliga president. Och det är stort. Och det amerikanska valet, det har så tydligt visat det som alla vi politiska kvinnor redan vet. Att det är väldigt tufft att vara kvinnlig politiker. Donald Trump, presidentkandidaten som har anklagats för sexuella trakasserier av väldigt många kvinnor, har kallat Hillary Clinton för en nasty woman. Och det liksom sätter pricken över i't på hur många män förhåller sig till kvinnor. Ja, gumman, du får komma hit, men inte längre. Men vet ni vad? Det räcker nu. Alla ni män, ja, för det är väldigt många män som känner ett enormt behov av att förminska våra åsikter. Att kommentera vårt utseende, att berätta hur det egentligen ligger till. Det räcker nu. Ni kommer ingenstans med ert kvinnoförakt. Ni kommer ingenstans med era sexistiska kommentarer. Hillary Clinton, hon kommer krossa glastaket. Och alla vi kvinnor, vi kommer följa efter. Var så säker.